RB517 är konstruerad för projekt med grövre armeringsjärn och kan naja ihop armeringsjärn och material med en tjocklek på 32-51 mm. Varje naj kan göras med 3 eller, för extra hållbarhet, 4 varv tråd på en sekund, vilket sparar värdefull tid och energi. Med en vikt på bara 2,4 kilo förenklar den alla jobb, och med en glasfiberförstärkt kåpa håller den i tuffa arbetsmiljöer. Dess kraftfulla kolfria motor med lång livslängd drivs av ett imponerande snabbladdat litium-ion-batteri som klarar upp till 1800 najningar beroende på hur många varv du väljer. Denna kapacitet minskar stilleståndstiden och gör ditt arbete mer effektivt. Trådspänningen och antalet najvarv justeras snabbt med en enkel inställning. Designad för krävande arbetsuppgifter hanterar såväl värmerör som armeringsnät lika effektivt. Med detta ergonomiska verktyg i din hand har du alltid en hand fri för att hålla materialet, vilket underlättar ditt arbete och sparar ännu mer tid. Varje rulle kan göra upp till 90 najningar och är enkel att byta, vilket gör arbetet ännu mer effektivt. RB517 kan levereras med ett praktiskt regnskydd för att skydda verktygets elektronik. Designad för att göra ditt jobb lättare. Ett verktyg du inte har råd att vara utan.